Vi försöker komma på ett sätt där vi kan leva det här livet. Hear me out, hear me out. Wait, wait, wait. Klockan är 06.29 här i El Salvador. Och nu är vi inne på vår sista vecka här. Och jag reser ju med La Point. Och det här är ett av mina absoluta favoritdestinationer som La Point har. Alltså jag har ju varit på typ alla campsen. Och jag älskar, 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 älskar den här typen av resa. Och har ni sett mig? Okej. Ja, jag älskar den här typen av resa där man bor på ett camp med massa andra mysiga människor. Man surfar varje dag. Man blir serverad magisk mat. Bara lever sitt bästa liv. Så det här är min sista vecka av det här innan vi åker hem igen. Så ni ska få hänga med såklart. Vi ska äta frukost. Jag surfar lite senare idag. Vanligtvis så surfar jag vid soluppgång. Det är minst folk då. Och jag tycker fortfarande att det är fett läskigt med andra människor ute i line-up. Stora vågor klarar jag av. Inte lika läskigt längre. Men när det är andra människor som man kan riskera att krocka med, man vet inte hur pålitliga de är, man vet inte vilket håll de svänger. Det tycker jag är läskigt. Men idag ska jag surfa klockan 8. Så vi får se hur det går för mig idag. Men soluppgången är det. Alltså jag vet att jag sagt innan, men soluppgången här är anledningen till varför det här är ett av mina favoritcamps av La Point. Så kolla på det här. Men eftersom jag har sen surf ska jag äta frukost och njuta av den här soluppgången. Jag tror de är klara med frukosten när jag ska se. Papaya och lime är min besatthet här borta. Idag vaknar vi utan el i hela stan. Så jag kan liksom inte tända det här rummet som vi bor i. Men jag ska försöka hitta någonting att ta på mig när jag surfar. Och eftersom jag surfar lite senare idag så är det viktigt att täcka mig, för annars kommer jag bränna mig. So I'm thinking maybe a swimsuit. Alltså en grej som jag har på min to-do är att skapa perfekta surfkläder. Eftersom jag har ett klädmärke så tänker jag, varför inte släppa surfkollektion? Men det är liksom i framtiden och jag vet inte om det är taktiskt att avslöja det, men skitsamma, ni är med på den här resan och jag älskar att surfa och saknar perfekta bikinis och baddräkter att surfa i. Det är alltid någonting som skaver, alltid någonting som sitter fel, alltid någonting som är så här nära perfektion men inte hela vägen där. Mitt mål är att skapa de perfekta surfplaggen, så om ni har någon så här typ någon sån drömdesign att surfa i, skicka till mig så ska vi se vad jag kan trolla fram. Men jag vill i alla fall på att testa massa olika bikinis och baddräkter för att se så här vad som är praktiskt och snyggt när man surfar. Oftast tycker jag att man får välja liksom antingen praktiskt eller snyggt. Men jag har beställt hem grejer från Skims som jag tycker är skitbra. Så de ger en cred till. Och då har jag köpt den här som jag tänker att jag ska surfa i. Jag behöver nog en bikini under. Det som är så fett med att ha ett eget klädmärke är att jag kan designa det jag själv vill ha. Det är sån, alltså, nyp mig grej. Va? Ni fattar vad jag menar. Det jag har köpt, men det här visar jag i min haul. Men de här kan jag uppdatera er med, sitter som en smäck när man surfar. Så antingen surfar jag i ett linne. Den här älskar jag. Eller så surfar jag den här t-shirten. Och då vet jag inte om jag ska ha en bikini under. Jag kan testa utan. Men man vill liksom verkligen att de sitter åt. Det är bara det. Och det är ganska stort idag. Så då vill man verkligen att det sitter åt. Så då ber vi oss ut. Wish me luck. Ska du skydda din lilla näsa? Ja. Den har faktiskt klarat sig bra. Den har det. Men jag pepprar på tuggen. Är det tack? Ta på tippen också. Oj, ska du ut i krig eller? Ja, det känns lite
också idag. Ja, det är lite större idag. Min bräda, jag hade tänkt köpa ny bräda. Jag är lite trött på min bräda som jag har tagit med mig. Så att jag har lånat en mindre bräda här, som jag också har gjort sönder. Så den har lite silvertejp på sig, jag ska visa. Här har vi... Oj, det var ju jättefint. Eller? Ja, vad är det för silvertejp? Jag vet inte, faktiskt det är så läcker inte. Bara ta min leash, maxa lite. And then you're ready. Then I'm ready. Chica! Woo! Jag är lite nervös. Det enda han sa var... It's hard. It's too many people. Min största skräck. People. Fuck. Alltså... Det är så ångestfyllt. Nej, men det kommer gå hur bra som helst. Hatar en trång line. Sant. Vi skriker bara åt någon som droppar in på. Jag skulle skrika på en som droppar in på min våg. Oj! Jag vet, men jag är så mes. Så jag vågar inte skrika, så jag bara... Så men... Tänk att jag är på vågen, jag bara... fucking det är ju som hör min klapp. Men jag vågar inte. Ey! Jag bara... Som en liten, alltså mormor. Jag dör! Tjoss! Det är jättekul! Stick iväg! Tjus, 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 tjus. Ja, det är faktiskt jättekul. Åh, för fan vad jag, alltså jag hade dött om jag såg dig. Men jag är så mes! I would do the same. I would. Okej. Okay. Lycka till tjejen. Lycka till tjejen. Jag skriker ju åt dem och säger hej. Ja, you're a fucking local. Jag är ganska liten i kroppen. De tänker så här, det är lite tjej. De droppar in. De tror att jag är lång. Show them. Jag blir spanjol. Yes. Chica. Jag vet. Jag äter två frukostar så jag är inte så hungrig, men... Oj, det ser för roligt ut. Hur trevligt. Jag har bränt mig. Jag surfade två gånger idag och då var solen lite starkare än vad jag tänkte. Så jag har ju då bränt mig. Det enda jag inte skulle göra. Men jag har också bokat in massage idag, klockan 4. Så jag har bett henne ösa på med aloe vera på den här stackars ryggen. Jag har sån ful bränna. Jag har så ful bränna så jag vet inte jag ska ha mina djupa klänningar. Alltså där de är djupa i ryggen. It's not looking good guys. It's not. Och alla mina favoritklänningar har djupa ryggar. Help. Åh, oh, mamma mia tjejen. Ser man också den här brännan? Jajamensan. Alltså, skamvrån hänger jag i resten av dagen. Tjejen. Dö. Alltså det är så jävla. Efter 20 då får man inte bränna sig mer. Och här är vi. Going strong. Jag har tagit en massage. Oj. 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 Hejdå. Nu ska vi gå och äta. Så här varmt är det i El Salvador. Oh, I like that one. This way? Yeah. Sure. Yes. I like it's crunchy. What? Yeah. It's not eating this. Only for the use. Nu har vi käkat middag. Vi har bett vår favoritkock om lite pinja. Pinja i papaya. Och nu ska vi gå och kolla solnedgången. Och det här är det trevligaste livet man kan leva. Ska vi? Ja, jag tyckte att det passade. När vi... Alltså det här är det finaste
finaste, finaste, finaste finns. Och kolla solnedgången som är där. Det kan så bli bättre. Jag är så rörd. Det är så mysigt ut. Vart är de andra tjejerna? De är snabba på den här solen. Oj! Är det här solnedgången? Oj, det var inte. Jag trodde du missade den. Men... inte mycket hänga i granen. Det har varit fullmåne, eller det är fullmåne snart. Och det innebär ju att alla sover så sjukt dåligt. Wow! Här har jag aldrig varit. Så där surfar vi. Det här vet jag inte. Oh wow! Oj, nu måste vi skynda oss, Amanda. Oh wow! It's beautiful! Det är inga skor på oss. Wow, vilken solen. Oh my god, spring! Det här är finaste jag sett. Nu har vi borstat tänderna och du ska lägga oss för dagen. Gud, alltså någonting som man ska veta med sig om såna här resor, det är att det är jävligt långa dagar. Vi går upp, som ni vet, innan solen går upp och på kvällen försöker vi jobba ikapp det som vi har missat. Och då blir det liksom ganska sent. Men jag funderar på om vi någonsin kommer tröttna på såna här resor. Jag är typ svårt att se det. Alltså, vi pratade ju ett tag om att så här, kanske att man tröttnar på liksom att bo på ett camp. Att så här, man typ växer ur det, att man liksom, jag vet inte, någon slags ålder där man typ blir för vuxen för att bo på camp. Men jag har insett att det är bara ett påhitt. Alltså, jag kommer aldrig tröttna på att bo på ett camp. Det är så jävla mysigt. Och man träffar nya människor varje vecka. Som antingen älskar att surfa eller börjar lära sig att surfa och lär sig älska surfa. Det är så mysigt. Och då ligger jag här i min säng med min sambo. Och vi ska liksom vakna till ännu en dag av surf. Och frukost serverad. Ni fattar, alltså jag tror inte jag kommer tröttna. För nu har jag som sagt varit på kanske alla La Points camps. Jag får väldigt många frågor från er som vill boka resa via La Point. Vad jag har för favoritdestination. Och jag ska försöka lista dem då i ordning. Amanda, är du med? Mm. Vi har ju kommit fram till att El Salvador är vår favoritdestination. Och det är för att de här vågorna är helt otroliga. Det är en höger våg som är så otrolig. Den är så stor och öppen. Och så kommer du till en kanal som gör det enkelt att paddla ut. Du bor mitt på stranden. Du behöver inte alltså sätta dig i en bil för att ta dig någonstans. Utan det är bara liksom att du vaknar och så ser du havet. Och det är helt magiskt. Så att El Salvador har blivit vårt favoritcamp. Och att det känns lite vuxnare. Det är lite vuxen sexig stämning här. Och sen så... Maldiverna. Ja, Maldiverna. Men det är liksom en extrem upplevelse. Alltså det är liksom... hardcore surf. För att du bor på en båt. Ni kan ju kolla våra vloggar därifrån. Men du bor på en båt och surfar så många timmar om dagen du bara fysiskt orkar. Fysiskt, mentalt, själsligt orkar. Men alltså, har du möjlighet att göra det och du älskar att surfa, då behöver du vara lite mer erfaren surfare och ha din egen bräda. Men alltså, en av mina sjukaste resor i livet så här långt. Sen så har vi, jag älskar Costa Rica, alltså ni vet att jag älskar Costa Rica. Men det är framförallt för energin i Santa Teresa. Alltså jag har ju spenderat mina singelår där, tänkte jag. Det har jag inte ens. Men det är Paradise Hotel. Det är bara så jävla kul. Och det är ett väldigt roligt camp att åka till om man är liksom en ung person. Typ ett litet gäng som åker och vill lära sig surfa och bara ha det kul och festa. Och då hade jag åkt till Costa Rica. Sen i ordning skulle jag säga antingen Sri Lanka eller Bali. Jag skulle nog föredra Sri Lanka. Men de är jämna på sin plats där skulle jag säga. Men Sri Lanka passar mig personligen för att det är lite lugnare på gatorna. Alltså det är liksom, folk är bara, jag vet inte, det är en lugnare energi.
det är inte så hetsigt. I Bali är det mycket fest, det är mycket liksom, mycket folk, mycket kaféer, barer. Bali är också en väldigt rolig plats att åka till om du är liksom taggad på mycket. Alltså det här är mina sista hjärnceller som berättar det här för er, för att jag är så trött. Vad mer har vi? Fuerteventura, Portugal. Jag har aldrig varit i Fuerteventura. Ser fram emot att åka dit. Det ska vara ett väldigt fint camp har jag hört. Och det är inte så lång resa om du bor i Sverige. Portugal. Så fint. Älskar Portugal. Inte min bästa surfing, men det kan också vara bara tillfälligt, alltså den veckan jag var där. Men också lite att det är våtdräkt. Jag är bortskämd med de här tropiska resorna. Våtdräkt är inte så farligt att surfa. Det är bara att jag är bortskämd med supervarmt hav och bikinisurf liksom. Vad har jag missat nu då? Norge. Norge. Oh my god, drömdestination. Jag har velat åka till Norge så länge. De har ju ett camp där som ska vara helt magiskt. Så det hade jag velat åka till. Men där har ni mina tips. Men olika camp passar olika typer av resesällskap skulle jag säga. Skriv till mig om ni har några frågor i kommentarerna så kan jag svara. Nu ska jag gå och lägga mig och klockan är 05.30 för då ska vi upp igen och surfa. Och så idag tog jag en massage. Och jag var så stel. Alltså det knastrade i min rygg på ett sätt. Hör ni vågorna? För det är också en grej när man bor precis på havet. Det är ju aldrig tyst. Det är alltid havsljud. Vilket är väldigt härligt, men ibland vill man bara får man sätta på sig hörlurar. Okej hörni, bra snack. Hejdå. Klockan är 6 på morgonen. Vi har sabbat år. Solen är på väg ut. Och jag är på väg ut. Nu ska vi hemma. The person teaches me how to surf. This is Javi. Hi, Javi. Tomorrow, I'm so hungry. It's good. Sunrise? Okay. Yeah? Okay, tomorrow. 6 a.m. Yeah? I'll be late. Don't be late. You mean besties? Okay. Jag har lagt i hårinpackning i mitt hår, för att mitt hår, som ni vet, mår skit på såna här resor. Så det blir så torrt av allt saltvatten. Så det är kris när jag ska borsta igenom. Jag vill ha en till. Nej. Jag vill never.
Det är liksom så out of character att jag skulle få en hel tugga. I love you, but not that much. Jag känner inte mig med. Kanske bara lugna mig lite. Amanda har är att varje kväll, nej, så här. Varje torsdag då har det varit. Ja, verkligen. Så äter vi hamburgare på campet, som ni vet. Och sen så beställer de hem pizza till campet. Men då får vi för oss att ha en liten egen date där vi går in till stan och köper en acai bowl och sitter och kollar på solnedgången och pratar. För det är min favorittradition. Idag har vi faktiskt haft en hel dag på campet själva. Alltså vi älskar ju alla som är här, men den här tjejens sociala batteri, till och med mitt, till och med Amandas sociala batteri, har liksom utmanats den här resan. För att det är så många pratglada tjejer. Och när man bor på ett camp så är man ju konstant runt människor. Och vi försöker ju jobba heltid härifrån och kombinera den här resan med att jobba och svara på mail och redigera och allt vad vi gör. Så våra hjärnor blir liksom mos efter ett tag. Så då ser vi till att ha den här kvällen då vi går till stan, köper våra acai bowl och säger så få ord vi bara kan till varandra. Men vi kollar varandra djupt in i ögonen och vi bara vet att vi har hittat det rätta. Häng med! Det här vi köper våra pupusas. Idag ska vi testa ett nytt ställe som vi var på förra gången med det här. Som hade väldigt god organic food. Typ att ta lite drinkar. Det finns inte många butiker här. Alls. Men det finns några få. Okej, ändrade planer. Vi har hört, gud vad söt det är. Vi har hört att det här stället har jättebra ceviche. Och innan vi åker härifrån så måste vi testa det. Så nu har vi en liten förrätt som vi ska dela på med deras coconut ceviche. Och vi träffade på ägaren här. Vi fick honom investera i vilken av alla tre olika ceviches vi skulle beställa. Så nu får vi se. Det är så jävla gott med fisk i sån här länder. Alltså det är hans grann. Fisk, frukt och grann. Basically allt. Det är så jävla gott utomlands. Gud alltså, vad gör vi med våra avokados hemma? Ska vi köpa med för pen? Ja, får man resa med avokados? Nej, inte hem här. Alltså, pen. Ja. Jag älskar inte vad svar är du liksom. Ja. Okej. Det här blir spännande. Wow, det ser jättespännande ut. Jag tror den är lite spicy. På ett ställe som är en av våra favoritställen här. Bauhaus. Det heter Bauhaus. Lol. Ja, nu kommer det. Men här äter man otroliga baobans med friterade räkor. Massa chili mayo. Så det blir vår huvudrätt. Sen ska vi gå till nästa ställe och äta guacamole. Och pantalone. Plantain chips. Och sen till efterrätt blir det acai bowl. Det är så det blir idag. God dinner. Otroligt. Alltså jag vill inte ha det på något annat sätt. I'm the best of all the world. Yes. Oh my gosh. Ja, oj.
Och så kliar vi lite där. Och så kliar vi. Och nu vill jag också ha kärlek. Alla var på där. Alltså sättet han sitter på. Ursäkta. Du har bara parkerat där. Oj, klick, klick, klick. Oj. Jag älskar att han liksom visste att vi kom tillbaka för hundarna. Han bara, you can pet him. Vi bara, thank you. Okej, okay, vad är planen? Frozen yogurt. Nice set. Vad är de här supporter? Vad är det? Ah, just det. Jag tyckte inte de smaklat jätte... Nej, alltså en pro-yo kan jag tänka mig. Choklad och vanilj. Ja. Låt oss dela. Vill du ha en bägare eller rån? Bägare. Mediano. Oj. Salted caramel? Kör. Wow. Strawberries? Vi har pratat. Tänk om jag hade såna alltså, varje gång du gör så kollar folk, då är vi så stressade. 10 snabba med alldeles stenar. Alltså din jävla... En snabba man har på scen. Det var det jobbet. Sorry kameran. Jag skulle också säga något allvarligt. Förlåt. Inte 10 snabba. Gör jag 10 snabba då vet ni att... Att det är brist på dem. Vi bara får i tasken. Jag måste se. För att du har tittat. Tänker de? Nej men. Du kan censurera dem. Okej. Det jag ska säga är. Innan allt här. Vi har haft vår dejt. Och kollat varandra djupt in i ögonen. Och nu när vi är vid sista stoppet. Vet inte vad jag försöker säga. Men vi försöker komma på ett sätt där vi kan leva det här livet. Jag tror inte på idén alls. Hear me out. Wait. Där vi kan leva det här livet så att vi kan liksom ha i en perfekt värld januari, februari, mars på en plats där man kan surfa. Ja. Alltså så. Och inte så att vi inte har rest alla andra månader på året. Men det blir lite svårare nu när jag satt igång i design. Och jag behöver vara fysiskt närvarande i det jag gör. Fysiskt, mentalt, spirituellt, allt. Och det kommer vara så ett tag, men när jag fått igång det och fått en struktur på det och kan jobba lite mer remote, så är drömvisionen att hitta ett ställe. Det är också här, vart ska det vara? För vi har flera ställen som vi är kära i. Det här är ett av dem. Costa Rica är ett av dem. De kan man kombinera för att de är så pass nära. Men att man liksom ska kunna bo utomlands de värsta månaderna av skandinaviska vintern. Ja. Det är vårt mål. Vi ska bara läsa det. Sitter och planerar och drömmer. Vi vill bara bli surfpros. That's all we want. Få lite värme, lite sol. Också typ, vi pratar också om hur mycket man jobbar, framförallt i Sverige. Man jobbar och jobbar och jobbar och det är liksom kontorstimmar och det är det man gör. Men om man har möjligheten att bo någon annanstans kanske man kan slippa jobba. Jag vet inte vad jag försöker säga, jag vill bara... Det behöver inte vara att slippa jobba, men att väga upp det lite. För just när man åker till sådana här ställen så blir det att man inser hur mycket man jobbar. Alltså överjobbar. Verkligen. Det är en helt annan men det här tycker vi kvalitet. Ja, och att livet är så kort och vi ska njuta av det och vi ska absolut jobba, men man behöver inte stressa upp sig så mycket som man gör i Sverige. Alltså det är som att ens liv ibland är liksom det mest seriösa, allvarligaste vi har. Och det är det ju ibland. Ja, ibland är det så, men ibland måste man också ta det med en kaxman. Verkligen. Men också ett drömscenario hade varit att köpa ett ställe
som man typ kan pensionera sig på. Ska man surfa? Jag tänker på det när jag ser alla de här gamlingarna som surfar där ute på sina longboards. De är liksom typ 80 bast. De är så bra på att surfa. Ja. De har alltså inga begränsningar. Muskelminnet är... Ja, alltså de bara kör. Såna ska vi vara. Rynkiga gamla tanter som surfar. Sätta på oss våra snygga baddräkter. Tantrosor under. Att hålla upp allt. Gud, min dröm. Oh, sen så går man och tar kokosnöt i stan. Men också så här, om man har familj, eller vi tar våra partners, då tar vi med dem. Så mysigt. Och så får man bara jobba lite mindre och lite remote. Under några månader. Sen back to... Ja, exakt. För det är ju då bara 3 månader. Och jag tror att det hade gjort mycket för livskvaliteten. 100%. Jag hade också verkligen bara velat prova det PGA. Alltså bara för att se om man faktiskt blir glad eller lyckligare. Mm. Ja, när jag bodde i Costa Rica i nästan 4 månader. Så blev jag väldigt rastlös till slut. För att det är så pass chill. Och då hade jag ju inga samarbeten. Jag gjorde väldigt lite, alltså jag vloggade och instagrammade. Men jag hade väldigt lite jobb i övrigt. Efter ett tag av det lugna tempot. Och man har inte bråttom någonstans. Alltså, jag kände att min hjärna behövde stimuleras mer. För att jag började nästan få ångest för att jag kände typ att jag inte riktigt hade ett syfte. Och det är väl det man känner lite när man är på väg någonstans hela tiden. Att man har ett syfte, man väntas någonstans, men att man är behövd. Verkligen. Och jag tror bara kontrasterna är bra. Ja, håller med. Men okej, vi behöver också hjälp att hitta en ställe. Är det något ställe som ni har åkt till där man kan surfa som ni tänker direkt på? Hallå, ni måste åka hit innan ni bestämmer er. Ja, vi vill ha tips, för vi har också lite tid att kanske prova på dem. Ja, exakt. Det finns ju fler ställen än Costa Rica, Salvador och Bali och Sri Lanka och Maldiverna och Portugal. Jag är lite sugen. Vi har pratat om det innan med Australien. Australien. Jag vill åka med Amani till Marocko och testa den surfingen. Det är så galet. Jag vet. Ja, Maiken, min kompis, löpmaiken, som ni har träffat. Hon var i Marocko med sin kille och surfade och såg helt magiskt ut. Så dit vill jag åka. Det här hade varit väldigt, väldigt trevligt. Det känns också som att så här, allt har sitt syfte. Och jag tänker att så mycket som vi har rest och flängt och surfat och kämpat med de här vågorna. Måste jag ha ett syfte? Ja. Ibland får man bara tvinga fram det syftet. Jag är taggad på att planera mer. Vi håller på att planera vår framtid ihop. Men fortsätt i följer. Tänk när vi tittar tillbaka på det här när vi är alltså 40 år gamla. Jag kollar på oss och bara, vi är bebisar. Gud, jag tycker jag rynker nu. Gud, vänta bara. Men det är det också som är så fint med vloggar. Jag hade en period för några månader sedan när jag var riktigt deppig. Så gick jag in och kollade våra kosmetiska vloggar. Jag bara, this woman is alive. She's glowing. Jag dör. Så att, om du funderar på att vlogga, gör det. Gör det bara för dig själv, för det är extremt mysigt att kolla på. Du behöver inte ens ladda upp det. Alltså filma, klipp ihop, spara. Kolla på det om 10 år. Det är bra. Ja. Nu ska vi traska hem. Både sitter och skakar benet. Varje gång vi pratar om vår framtid så... Ja. Men det är typ som min svans. Jag brukar försöka sitta och skaka hela tiden. Det gör det ibland när du är stressad. Men det här är ingen stress. Det här är stress. Okej, hejdå.